Hallå där, ja, BTCC och STCC, de bilarna körde vi i Trafikmagasinet, det vet du säkert om du följer mitt program. Idag är det Gustav Larssons tur att köra en STCC-bil. Häng med nu! I våras så testade jag racing-simulatorn VTCC. Så här gick det då. Vad gör jag ute på gräs? Nej, kör de på mig här? Ja! På dem bara! Ja, på dem! Nej! Inte något vidare resultat. Men nu har jag fått chansen att testa på STCC, alltså The Real Thing. Men det går bättre. Det är desto viktigare med utrustningen nu i alla fall. Ja, då ska vi se. Oj! Mattias! Ja? Var det ratten? Nej, jag kommer med den. Ja, ja. Okej, jag har varit lite orolig där. Jag vill ha ratt i bilen också. Okej, vad ska jag tänka på? Hur kör man en sån här? Vad du ska tänka på, det är att vara väldigt bestämd i alla rörelser. För det är ingenting som förlåter dig, utan allt är väldigt solidt. Gasen är stum, om du känner. Ja. Bromsen är lika stum, det är som att trampa. Den är stenhård. Ja, det är bara för att du ska få fingertoppkänsla och kunna göra riktigt sena inbromsningar. Ja, eller kunna göra riktigt dåliga inbromsningar om man inte kan det. Ja, i och för sig. Nej, men du kommer vara Kopplingen känns ju hyfsat normal, lite tung bara. Men... Jo, nej, men eftersom kopplingen ska överföra mer än normalt sett en svensk bil 150 hästar så är det 300, så dubbelt så stark. Okej. Okay. Och växellådan, det här är en sån här spak som man bara drar sådär. Jajamän. Den sitter i friläge när den står i mitten och så trycker du framåt, lägger du i ettan. Sen drar man bara bakåt för att växla upp. Och när du växlar behöver du heller inte använda kopplingen utan du bara pumpar en gång på gasen. Och så drar man en gång. Det här är alltid tyckt, det är så tufft att man inte använder kopplingen, man bara liksom drar så här. Och du ska höra vilket ljud det är. Ja, vad häftigt. Man tror att allting brakar i bitar. Okej, okay, så att den är inte förlåtande. Gör jag fel, då går det åt skogen. Ja, det finns ingen gummibussning som sväljer något litet misstag. All right, ja, det låter jätteenkelt. Nå, vad är det här för bil nu då? Hur mycket gemensamt har en sån här med en vanlig S40 egentligen? Ja, inte mycket. Motorn är på 300 hästkrafter och du har en sexväxlad sekventiell växellåda. Ett stenhårt racerchassi med ungefär 500 inställningsmöjligheter och så en skyddsbur byggd av ungefär 40 meter stålrör. Bensintanken är av gummi, det är också av säkerhetsskäl, med mera. Den kostar ungefär 2 miljoner kronor, begagnad, så det är inte så konstigt att det var fjolårets bil jag fick testa. Ja, efter att ha kört några varv med den här bilen så börjar man inse vad det är att köra racerbil. Det här är verkligen en promenad i parken om man säger. Det rycker och sliter i bilen hela tiden och det gäller bromsa bestämt och styra bestämt. Fyran, full gas, femman. Och så bromsa och växla ner. Och liksom känna vad man har allting. Det här är karusell! Jesus, vad kul! Ja, Gustav fick vi nästan bryta loss ur bilen efter det äventyret. Jag förstår det.
Hela den spännande STCC-finalen på Mantorp, den kan du följa i Race i ettan på torsdag kväll klockan 22.30. Idag har det bland annat handlat om den nya vägskylten som kostat böter och körkort, därför så få känner till den. Nästa gång ger vi er alla nyheter värda namnet från årets stora bilhändelse i Europa, bilmässan i Paris. Vi ses! Hejdå! Hallå där, gillade du det här klippet, då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet, då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.